Argentin, hur du ser på den här matchen. Vilken är din analys efter två spelade perioder? Vi har väl lägen i powerplay, men vi har inte tryckt dit dem. Det är de gjort. Så det, ja, vi lite heter framför mål kanske. Du åker ju på en två minuter där och en tia. Hur ser du på den incidenten? Nej, men det är klart, jag och Winneborg har en lång historia bakom oss. Så det är ingen... Det är inga hårda ord eller någonting, men så här ligger det till. Marcus, jag vet inte, fråga mig inte. Jag vet att han, det är ömsesidigt. Vi gillar inte varandra, så enkelt är det. Men jag hade hoppats på att han hade kunnat vara i konsekvens, men han vill inte vara det i sina bedömningar. Den sista som jag åker på, det är en hämnd. Om ni kollar på det som hände precis innan framför målet så... blir, jag ska inte kalla det gruff, vi håller i varandra och så står han och skriker på mig att han vill prata med mig, och jag hör det, så jag tittar på honom och jag vet inte vad han är arg på, men han är ju jättearg, ja. Och så precis av blåsningen efter då, så tar han en, ja, ni kan väl kolla på den där själv, den där flashingen då, och det känns, vad ska jag säga, det. Så länge han dömer så det är en omöjlig position för mig att kunna spela. Det är enbart hem då. Ja, så han har på i stort sett 90% av min karriär, så det är inte så mycket att säga. Men det är klart, han är OS-domare, så det är... Ja, sorry. Har ni pratat något om den dåliga relationen som du pekar på här? Nej, jag försökte... Det var faktiskt en gång förra säsongen som vi... Det var en liknande incident, eller det var ett matchstraff nere i Ängelholm var det, som jag åkte på. Det var egentligen samma promisser där som utvecklades. Där han gav mig 25 minuter när signalen redan gått, enbart för att tycker det är kul att plussa på min utvisningsstatistik helt enkelt. Jag frågar, och då vill jag ta ett snack med honom, lugn och ro efter matchen, och fråga vad är grejen? Varför håller du på så här? Men han vill inte prata, och han har stängt sig in sen dess, och ja, det fortsätter, så det är så enkelt här. Det är ett jättesvårt uppdrag att spela, i alla fall för min del, när han ska döma matcher. Speciellt när man har den här lite dåliga attityden också, när man inte vill prata om det helt enkelt. Men det är klart, så är det. Men Andreas, du är assisterande kapten, och jag hör vad du säger, ni har en dålig relation och allting. Och allting som du berättar nu på ett öppet sätt här. Jag anser att när du ändå liksom har det där A-t där liksom, och du är viktig för HV71 på isen. Och nu blir du borta 10 minuter. För att jag anser liksom att du är viktig, och nu så är du borta 10 minuter. Ser du inte någonstans ändå, kan när du vet om hur han era relationer nu har det, kan du inte bara åka därifrån? Jo, Petter, absolut. Det var precis det jag gjorde. Det jag säger till honom att det här är ren och skär hämnd, Winneborg. Alltså, det är det jag säger till honom. Och det är det jag tycker är tråkigt, men han har bestämt mig. Tro mig, Petter. Han har bestämt mig. Men här klipper du ju bara direkt. Ta gärna en titt. Men ta gärna en titt på den slashingen som händer bakom målet. Så när vi har powerplay, i alla fall när vi ligger under och jagar mål, så... Alltså, ja, vi kollade på den. Den är helt okej faktiskt. Det ska vara en tvåa, Andreas. Det ska vara en tvåa, Har vi de bilderna, eller? Om jag säger så här, det händer ju helt... Alltså, om det ska vara den nivån så... Alltså, vi kommer få blåsa, tro mig. Vi tittar på dem då. Här kommer den. Jag ser ingenting. Nej, du har ingen monitor där. Ah, okay. Men fast jag ville mer komma in egentligen på, det är just den här tian när du åker och pratar efteråt. För jag tycker att du är viktig. Jag pratar väldigt mycket om dig. Du är viktig för HV71. Du behövs på isen. Får jag bara berätta en sak? Alltså, det är absolut inga hårda ord eller någonting. Nej, det är inga hårda ord. Nej, alltså, det är en tia. Ja, du sa ju till honom att det var ren och skär hem, sa du. Ja. Jag hade en precis likadan situation uppe i Örnsköldsvik faktiskt, i den här säsongen med Winneborg också, där det åkte på en tia. Det var ett gruff framför mål, vilket jag stannade kvar, och alltså jag höll mig utanför och försökte notera för Winneborg att okej, de har vissa killar som vill på våra små killar, och okej, jag tänker inte åka in den här gången för att det inte ska bli världens kalabalik där inne. Då fick jag en tia för att jag var fram och prata med honom. Andreas, en sväng in i omklädningsrummet nu. Tack för dina öppenhjärtliga svar. Tack.
Tack. Andreas Jämtin. Och vi måste ju faktiskt göra så här nu att vi måste fråga Marcus Winneborg efter matchen om han vill komma och prata med oss. För han måste få genmäle på detta. Det är en ganska tuff attack från Andreas Jämtin på Marcus Winneborg. Om deras inbördesrelation. Sanny, fundera på dina tankar kring detta också till efter reklamen. Jag ser att du har något nej, det är profil. Ja, absolut. Ja,